Chippen hem, ett år efter Pineship och massa Yankee-mamma. Det är till salu andelar för den som är intresserad. Första gången är i hagen med grejerna på. Vi ska tömköra här nu om en halvtimme någonting. Ja, som ni ser, snygg häst utan några anmärkningar exteriört. Så att för de som är intresserade bara hör av sig, så ordnar vi någonting. Sen Kalmon var ute på lufthavet över stora helgen. Ja, var riktigt dålig får man säga. Hon var trött efter ett varv i ledningen. Visserligen fick hon en tuff inledning fram till ledningen då, men jag kände tömmarna redan varvet kvar att någonting inte stod rätt till. Ja, tyvärr, ja, vi har kollat hals och så och inte hittat några fel. Blodprov är tagna också som vi ska få svar på måndag. Så att vi får väl hitta vad som är fel. Men det finns liksom ingenting negativt att säga annars. Hon är precis normal i träning och normal. Ja, allting är normalt med henne, så att det är det som är lite lurigt att man inte kan säga vad det är. Yankee Flair gjorde comeback i torsdags på mycket bra sätt. Han har varit från åtta veckor. Och däremellan bara gått ett 22-jobb inne på Åby. Vi kan 13-4 från tredje inner med full fart över mål, 11 sista 5. Det lovar väldigt, väldigt gott. Vi får hitta något lopp igen om 2 veckor någonting. Miss My Money, hon var inne på Åby förra veckan och körde 22-jobb med henne i långvagn. Allting verkar bra och tanken är att hon ska gå B-lopp på Åby på måndag. Så vi får hoppas på lite startpoäng då och ett lopp i kroppen. Jolly Southwind startar i stort sett varje vecka. Igår var hon på Vaggeryd. Gjorde återigen ett mycket bra lopp. Var trea då, men har lite otur så. Hon gör bra lopp hela tiden men får inte vinna. Så att hon står lite på tur nu för seger. Men hon är kraftigt under utveckling och kommer tjäna mycket pengar under vintern som det känns. Svarte lilla skiten, New Revolution, gick premielopp för 2 veckor sedan och tränat på efter det. Finns inget negativt utan han utvecklas hela tiden på bra sätt. Så att, ja, han får träna på. Irish Flair tränar på som vanligt. Har ett lopp på Åby på torsdag som han ska ut i. Fick ju bra läge med springspår på tillägg så att det bara gasar framåt. Uppgiften såg ganska bra ut på pappret så att vi hoppas att han håller sin fina form och kan vara med där framme igen. Centro startade Åby stora prishelgen på fredagen där. Gjorde på nytt ett bra lopp. Som 4 var han då. Vi sprang 14-7 full väg på en lite halvsmetig bana. Så formen verkar bra på honom. Startar igen på måndag. Halmstad. Alltså Bobby Hagen, han gick premielopp i torsdags, blev väldigt bakrädd när de sa kör och galopperade lite då, men ställde sig och 26 sista varvet hade jag och det kändes bra.